Hjärtligt välkomna! Vi ska prata utdelningstillväxt. Det är utdelningstider så här stundandes inför våren och många fokuserar på direktavkastningen. Jag är själv lite skyldig. Jag har ju delat lister på aktier med högst direktavkastning, men jag vill nyansera lite för jag tycker att det är av stor vikt att försöka bredda sitt utdelningsportföljtänk. och där har utdelningstillväxt och historia en ganska viktig pusselbit för att få en bra utdelningsportfölj på plats. Så därför tänkte jag att vi ska orda lite om det. Vilka är de duktiga utdelningsaktierna historiskt sett? Och sen framför allt vad är det man letar efter då? Och här har jag tagit fram de fem stycken bolagen som har högst utdelningstillväxt senaste tio åren på svenska börsen. Nu är det här alla listor, så det är även de mindre listorna. Det är den genomsnittliga årliga utdelningstillväxten, alltså hur mycket de ökar år efter år efter år. Sen är det ju på tio års tid så att en del år ökar de ju kanske mer och andra år står det lite mer still. Men vad blir snittet när man drar ut det? Och historia är ju historia, så vi kan inte så här lägga allt för mycket fokus på det och tro att det kommer alltid fortsätta i all evighet, utan man måste ju konstant utvärdera. Och jag tycker att det är ganska relevant att försöka hitta bolag som successivt premierar sina aktieägare genom att delge ytterligare lite mer vinster hela tiden. Vad jag menar med det är. Eh, vi, vi har här Lummis har jag tagit ut. Det är verkligen så här drömgrafen för utdelningsinvesteraren. Nu har vi en successivt stigande utdelning år efter år efter år efter år. Och Det är precis det man som aktieägare vill. Ofta får man ju inte en sån där sjukt hög direktavkastning utan det ligger på omkring 3 där börsen är. Vinsten för dig blir ju att ja, den är bara 3 i år, men efter några år sedan när den har höjts upp, då kommer det vara en ganska god utdelning i förhållande till ditt inköpsvärde ett gäng år tillbaka. Så det är därför man vill se de här liksom successivt fint stigande. Loomis är inte det enda bolaget på börsen som har det så här. Utan min poäng här är att man vill försöka hitta den här typen av utdelningshöjare. Om vi kollar lite snabbt på de andra i listan så ser vi att det är ju lite varierande. En del, om vi tar New Wave, har ju haft ett gäng år med samma utdelning. Man hade en liten och sen höjde man ganska mycket. Ett gäng år det stod still och sen höjde man på igen. Och det där är ju bra genomsnittlig årlig utdelningstillväxt men det är många år som det bara stod still. Det är därför jag hellre vill liksom se den här successivt stigande. Och sen är det ju en del i, under historien gör ju lite splittar. Då ser det ju alltid lite konstigt ut. Man delar upp aktier i flera. Så att tar man här VBG så gjorde de ju en split 2017 vilket gör ju att utdelningen ser ut som att den är lägre men om vi konverterar över historien till den ny splittrade kursen så är det ändå successivt stigande. Och sen är det ju en del bolag som gör extrautdelningar. Det har jag i och för sig ingenting emot. Det är bara trevligt om man får en liten extrautdelning men det gör ju också att statistiken ser ju lite missvisande ut. För ett år så är det ju mer och sen blir det lite mindre men man har inte sänkt den ordinarie utdelningen utan det är extraordinära händelser. Man kanske har sålt av affärsdelar, fått in pengar, skiftar ut. Och Det är nice, men det är svårt att prognostisera för mig som ägare. Vill jag bygga en utdelningsportfölj och jag vill ha en trygg, stabil tillväxt, då vill jag försöka leta dem som successivt. Och inte bara leta en graf som är väldigt fin, utan du ska ju alltid fokusera på bolaget. Har de en affärsmodell som tillåter att man kan generera den här grafen. Då har vi ju spot on utdelningsaktie. Och sen lite de historiska mästarna. Vi vill ju försöka bygga upp så lång historia som möjligt. Ett gäng bolag har ju haft ett, en herrans massa år av successivt stigande. Fastighetsbolagen är generellt sett duktiga. Både Huvudstaden och Castellum brukar ju komma i toppen av att successivt år efter år inte bara behålla utan också ökade så att de senaste 21 åren har huvudstaden och Castellum ökat. Jag har inte stått still utan den har ökat varje år i 21 år. Det ger ju en ganska god trygghet i form av att okay, vad händer nästa år? Ja, statistiskt sett talar det ju för, men än en gång har affärsmodellen utrymme för fortsatt ökning. Sen finns det en del som är bara stabila utdelare. De här bolagen har aldrig sänkt de har inte nödvändigtvis höjt varje år, men de har aldrig sänkt. Och där brukar det ju alltid pratas om H&M. 43 år utan att sänka utdelningen. Så de har ju långt ifrån höjt varje år. Nu ser vi här bara de senaste åren har stått still, men de har aldrig sänkt. Men är det då en given sanning att de aldrig kommer att sänka? Nej, det vet vi inte. Nu börjar ju liksom den svåra lönsamheten slå mot Ja, möjligheten att faktiskt kunna dela ut. Man har inte sänkt den, men en, två, några år fram i tiden. Ja, det blir svårare och svårare att försvara det med fallande lönsamhet. Min poäng är historia är inte alltid en garanti för framtiden. Det vet vi sedan tidigare, men det här kan vara ytterligare någonting att ha att luta sig mot för att bygga en övertygelse om att här har vi ett bolag som har en affärsmodell som ger möjligheten att faktiskt ge en god utdelning under lång tid framöver. Alla de här siffrorna har jag givetvis kastat in i blogginlägget som tillhör den här klippet. Så ta och kika in där, grotta ner dig ytterligare lite och sen dela med dig. Vilka är dina utdelnings tillväxt Så hjälper vi varandra hitta bra aktier att stoppa in i utdelningsportföljen. Så tack för mig. Vi ses igen nästa klipp.